Tjena, Tobias Hussein här. Som ung när jag var ute på mina resor med våra fotbollslag och sånt där, på kuppor och så, så tyckte jag alltid det var väldigt kul att läsa böcker. Nu för tiden är det väldigt mycket iPader och sånt, men jag tycker att Läsligan har startat upp ett jättefint initiativ där man vill att unga idrottare ska börja läsa lite mer. Och det tycker jag verkar jättebra. Jag tyckte alltid det var väldigt, väldigt kul att läsa böcker när jag var yngre. Så varför inte sluta spela på iPaden eller på datorn och se till att läsa den här boken istället? Det är min bok. Jag blir lite partisk givetvis, men passa på att köpa den och så tar du med den till nästa cup istället. Och så lägger du paddan åt sidan bara för en liten stund. Ha det så bra.